What up, what up? Välkommen tillbaka till kanalen. Jag är Hannes Zolo. Idag ska vi göra en riktigt god kebab på spett. Närmare bestämt Adana kebab. Och detta är en turkisk kebab som är fylld av goda smaker. Vi ska göra själva spetten i ugnen. Självklart så är det ju ultimatast att göra den på grillen. Man kan också göra den på stekpannan, men whatever floats your boat, helt enkelt. Jag har ingen sån stekpanna som jag får plats med mina spett ordentligt, typ. Och det som vi arbetar med idag, det är nötfärs med en hög fettprocent. Egentligen så ska man ju ha typ hälften lamm, eller i alla fall 30% lamm brukar vara favoriten. Lite röd paprika och lite sivri. Skulle du inte få tag på det där så kan du ersätta den med grön paprika. Vi har lite persilja och sen så har vi ju lite spices här. Förutom vitlök då så har vi lite salt, peppar, vi har lite korianderpulver, chili, paprikapulver. Och lite sumak som är från Mellanöstern, och det är ju en liten syrlig krydda typ som är väldigt speciell och väldigt härlig. Lite tomatpuré har vi och även lite paprikapuré. Något mer paprikapuré än vanlig tomatpuré då. Och jag kommer ju på nu att vi har ju bara ett halvt kilo färs där, så det räcker med en sån här och en halv paprika. Räcker gott och väl när du gör smeten. Det gäller att du gör de här så smått som bara möjligt. Och detta är ju också någonting som du kan göra i din mixer. Och du kan även bara slänga i själva färsen sen också när du mixar allting, så att det blir en slät fin smet. Men jag valde att göra detta för hand idag. Det är ju inte alla som har en mixer heller, va? Så det kan ju vara bra att se hur det går till. Och ni ser ju att vi gör det jättelitet. Och man kan ju självklart också ha i lök, men I got news for you guys. Frugan ätit lök. Inte barnen heller faktiskt. Vi skiter i löken. Fuck it. Så jag ska pressa det här lite bara för att få bort lite av vätskan. För man vill ha så lite vätska som möjligt när man gör den här smeten. Vill man. Där har vi den lilla. Skälkar är väldigt smakrika. Använd den i era maklagning. Så, jag ska spara lite persilja till salladen sen, som vi ska ha till kebaben. Så då tillsätter vi kryddorna här till färsen. Och purén. Och så grönsakerna. Så jag har skitsamma, jag hugger i här direkt och börjar bara och blanda allting här. Och det ska blandas ordentligt. Och du ser nu, om vi tar upp en bit här, så ser man att den har blivit mer trådig liksom. Och det betyder att den är bra. Kommer det här bli jättefint, ska du se. Så vi ska låta den här få vila nu i alla fall en halvtimme innan vi gör detta till spett. Nu är det dags att göra själva kebabspetten då. Och då har vi ju våra alldeles egna shish-spett som vi gjort själva. Så har man inte egna kishspett, alltså sådana breda metallspett hemma, så kan du göra egna genom att bara ta fem styckna eller fem eller sex vanliga bambugrillspett. Och så viker du ihop dem fint i en sån här och sen är du good to go. Och gör till en boll. För denna ska vi sen trä på här. Så här. Det kan vara lite knivigt först. Men du löser nog det. Och det är viktigt att den sitter ordentligt på här. Annars så ramlar den av medan du grillar den här.
Så då var spetten spettade och klara. Och skulle du inte ha en sån här plåt som är perfekt storlek till dina spett, så lägger du den på sniskan så, bara på din vanliga plåt, så blir det jättebra. Okay. Så då slänger du in dem i ugnen på 225 grader, grillfunktion. Vänder dem efter halva tiden och sen är det dags att käka kebab. Yeah. Och självklart så har vi ju en sallad till också med, som består av gurka, tomat, persilja och rödlök och så lite zumak såklart och citron. Lite majonnäs, yoghurt. Lite sriracha, eller man kan ha lite sambal eller harissasås eller någonting. Lite vitlök och så har vi lite kummin också. Salt. Och där har vi en trevlig sås till dina kebabs. Arana kebab. Mer turkisk mat i Fatogel. Så jag bara, så jävla gott. Mm. Jättegott. Jag tror jag smakat den sån här innan. En kebab med sån. Tills nästa gång. We're out.